Hej, jag heter Göran Kral, jobbar på Försvarsmakten. Nu ska vi titta lite grann på hur man får bort ett hinder som har blockerat luftvägarna. Både JAS som är 0-1 år och ett JAS som är mellan 1 år och puberteten. Ja, 27 mm Mauser revolverkanon. Funkar jättebra. Den är...